Som vi sa i intervjun tidigare här med Adam, så ser vi fram emot en cykelsäsong 2013 med ÖIS som presenterar flera nyförvärv idag. Sitter här med ett annat, Johan Lundgren, senast från FC Trollhättan. Nu i ÖIS, hur känns det? Jo, det känns underbart. Ny utmaning. Du har ändå varit i Göteborg tidigare också. Ja. Berätta lite om det tidigare. Jag gick gymnasiet här. Från 16 till 19 spelade jag Blåvitt. Hur känns det att spela i ÖIS nu helt plötsligt? Gå från en lagklubb till en annan? Inte med toppen mellan förstås. Det känns väl inget så, men det känns bara bra, positivt. Trevligt. Om vi ska bjuda våra tittare och supportrar lite mer om dig. De har ju sett dig spela under de här senaste åren, men kanske inte fått grepp. Vad är det för en spelartyp? Mina starka egenskaper är väl hyfsat snabb, bra tillslag, bidrar med energi. Vad hoppas vi kan se dig på för positioner? Inmitt. Bra. ÖIS går in i Superettan nu nästa år 2013. Ny erfarenhet för dig, en ny gammal erfarenhet för ÖIS. Vad har du förväntningar på säsongen? Nej, det är ju att göra så bra som möjligt och justera, ja, kämpa och... Och göra så bra säsong som möjligt. Ja, exakt. Tack så jättemycket, Johan, för intervjun och en liten titt på vad du är för någon. Tack för det.